Hej och välkomna till det traditionella glasstestet. Nu ska framförallt Ludvig få testa igenom alla årets GB-nyheter. Och i år så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 10 nyheter. Vi saknar Oreo cookies för den var slut på hos PR-byrån. Men resten ska vi gå igenom. Sandwich break. 10 kronor. Oj, en mini sandwich. 10 spänn. Bra pris. Det ser helt ut som en vanlig sandwich, fast lite mindre. Lite mindre. Peppar. Smakar med pepparkaka. Eller hur? Choklad, mycket tjockare. Ja, tjockare choklad. Ja, verkligen. Var det gott? Gillade du den här? Vill du ta en tugga till? Okej, vad skulle du säga? Skala 1-10? En 7. En 7? Ja. Okej. Okay. Du, vänta, jag ska hämta en penna. Då antecknar jag här. Sandwich break. Gillar du den? Jag tycker den är jättegod. Sandwich är ju faktiskt riktigt smarrigt. Feast snack bar. Och den här. Den här är smarrig jordnötsglass med kolasås, kärna, täckt av ett lager choklad med hackade nötter. Allt detta i en modernt barformat. Så här är det som en bar kallas det. Okay. Du, den här tror jag att, jag vet inte, prova. Jag har redan ätit den. Vi fick, jag tog den faktiskt till mellanmål. Ja, jag var sugen, jag kunde inte låta bli. Prova nu. Jag tror det inte. Jag har ätit den redan. Den är god då? Jag tycker den var grymt god. Kan du inte äta en mjölkglas? Ja, självklart. Okej, okay, varsågod, mjölk. Är det för dig jordnötter? Mm. Jag tycker den här är grymt god. Men jag gillar ju jordnötter, det är därför. Det gör ju inte du. Men så du, vad skulle du säga för betyg? Noll. Okej, okay, Ludvig säger noll. Jag säger att det här är en sexa. Jag tycker att, en sexa tycker jag att det var. Ben & Jerry's Cookie Dough Sandwich. Det här är kakdeg. Och glass, som en sandwich. Jag är inte så förtjust i såna här cookie dough i, alltså kakdeg i glassar. Ja, men i USA är det väldigt populärt. Ja. Sådär. Nej, det här var ingen höjdare. Mm. Den smakar liksom ingenting. Nej. Den är jordnötsglassbaren. Den smakar verkligen jordnötter. Och kola och choklad. Men här smakar det liksom bara sött. Och så har någon konstig eftersmak. Nej, det här var ingen hit. Nej. Vad säger du då? Jag säger en 32. Ja, jag har en 2 här också. Okej. Lakrisdröm. Den här är laktosfri lakrisglass. Så om man till exempel inte kan äta laktos, då är den här jättebra. Eller om man bara vill ha en lakrisdrömsglass. Lagom stor strut också. Eftersom du varsågod. Gillar lakris. Nej, det gör jag ju inte. Jag gör det. Jag gillar sötlakris när det är gott och blandat på sig. Om man gillar saltlakris så tycker man att den här är god. Har Agnes somnat den? Nej. Nej, nej, det har hon inte. Alltså en etta. Jag tycker att den är god, men om man verkligen gillar lakris så kanske man vill ha ännu mer lakris. Men nu ser jag en etta. Ja, men jag sätter nog en 4 på den. Men det är också för att vi inte är så förtjusta i lakris, ska man ju veta. Har du tagit en tugga sandwich? Busfrö, går och tjuv, äter sandwichglassen. Den är så god. Ja, bra. King's Muru Crumble. Det här är nogge, fast den är laktosfri. Bra. Men vad är det här? Hasselnötter. Det smakar ju inte alls som jordnötter. Det smakar mycket mildare. Så choklad. Det finns ju en fara med att ha nötter på sig. Det är att många barn inte tycker om det. Men det är nogge en ganska vuxen glass annars. Du gillar nogge. Vad sa du? Nej, är det nötterna? Alltså först tar choklad över hela smaken. Och sen så tar jordnötterna över hela smaken. Jag tycker den här var riktigt bra. Bra chokladsmak. Bra med nötter. Jag som vuxen gillar det. Lagom stor. Perfekt. Kostar 18 spänn, det är väl helt okej. Och god chokladkärna. Jag gillar ju nogge väldigt mycket, alltid gjort.
Vad sätter du för betyg då? En femma. En femma. Jag säger nog faktiskt en sjua. Twister. Twister bär. Det här är vaniljglass och vinbärsisglass. Fin den var i färgen. Twister är ju förbaskat gott alltså. Mm. Vad smakar det? Kom hit. För god. Nu. Smakar mycket. Ja, den var jättebra. Gud, vilken smak det var på den. Vad fräscht den var. Okej, då vad sätter du för betyg på den då? Jag sätter en 8 nu. 8. Ja, men jag är nog böjd att hålla med dig. Alltså, den var riktigt bra. Zero red berries. Solero red berries. Okej, kalorisnål bärexplosion på pinne med endast 110 kalorier. Okay. Vem bryr sig? Hur smakar den? Jag älskar Solero. Mm. Den vanliga tycker jag, de vanliga, tycker jag är grymma för det är så mycket bra smak i dem. Ja, de är orangea. De är orangea. Mm. Det här är hallon. Ja. Fast den ser ut som björnbär nästan. Jättebra smak. Det var det va? Får jag prova? Mm. Smakar inte som glass Zero. Mm-hmm. Men god. Hur smakar den? Jättemycket frukt. Ja, får jag prova lite till. Men den här var jättegod. Mm. Mycket fruktsmak. Tänk den här på sommaren, en varm sommardag. Mm. Och så är vaniljglassen inuti är så krämig och så är det hallonsås i glassen. Mm. Mm, den var jättegod. Den där kommer jag äta jätte. Den där kommer bli min favoritglass i sommar. Och när jag blir stor så tänker jag göra en chokladglass som heter Chocolate. Det är det så? Med bara choklad. Bara choklad. Choklad som är daim, du vet. En choklad-daim. En sån vaniljgrej. Och sen så ska jag ha choklad runt. Och sen så ska jag ha chokladkulor. Åh gud, så gott. Men det ska inte choklad. Choklad? Okej. Okay. Tummis? Mm. Vad sätter du för betyg? Jag kan sätta nio. En nio. Du, jag är ju faktiskt böjd att hålla med dig. Den där var bäst hittills. Mm. Den här är Magnum Double Caramel. Det betyder att det är ett magnumglass. Med extra mycket karamell. Exakt. Och kolasås alltså, helt enkelt. Mm. Och dubbla lager choklad. Ja. Gud, vad går det? Ser bra ut, va? Ser tätt ut med choklad. Jaha. Oj. Mm. Jösses. Får se. Gud vad god. Kolla hur mycket kolasås det var i. Det är choklad, kolasås, choklad och sen kommer glassen. Mm. Det här är som en hel måltid. Man blir ganska mätt på den här. Mm-hmm. Det är jobbigt att testa iskall glass. Jag börjar bli lite mätt nu va? Mm. Sista. Men du, vad tyckte du om den där då? Vad sätter du för betyg? Jag sätter en 8. En 8. Mm. Jag tycker att den var lite för söt. Det blir för mycket. En 7a. Den är god men man kommer inte äta den så ofta. Jag vill ha kaffe till den här. Den här heter Double Peanut Butter. Dubbel jordnötssmör. Du vill inte prova den här va? Nej. Nej, du behöver inte göra det. Den här är det alltså jordnötssmör och jordnötsglass. Den här smakar jättemycket jordnöt. Mm. Verkligen, det är jordnötglass och så choklad och så är det jordnötssmör runt omkring. Gillar man jordnötter, då är den här jättegod. Mm. Passar väldigt bra med choklad. Mm. Hej, vad händer nu? Gillar man Snickers, då tycker man att den här är jättegod. Mm. Gillar man inte Snickers, ingenting att äta. Och jag har sett en 7a. Okej, lägst betyg av oss båda två fick Ben & Jerry's Cookie Dough. Den var inte så god. Tyvärr, den var inte alls bra. Det här är vinnaren. Solero Red Berries är vår vinnare. Den fick 9 poäng av oss båda två. Mm. Så man kan säga att vad som var bäst i år är nästan de här med mycket frukt och som känns fräscha. De här två? Ja. Den här kom två sorter. Ja, det där är vi helt överens. Vi kan sätta dem så här. Här kom ettan, här kom tvåan. Mm. Hörru du, tack så jättemycket för hjälpen. Vi ses om ett år igen. Ja. Mm. Vad ska du göra nu? Nu ska jag gå upp till min kompis. Vad heter hon? Isabel. Okej, okay. Ska du ta med lite glass upp till henne eller? Ja, hon kan få det. Inte jag, för jag har inte magen. Nej, hon har inte magen. Vart det för mycket? Ja. Om ni tyckte det var bra, tycker jag att den är på like. Om ni har några åsikter kring glassarna, skriv en kommentar. Om ni inte redan prenumererar så gör det.